Välkommen, det här är Nick Agriam Jag är matematiklärare Jag ska försöka att gå igenom hela boken Matematik M2b Nu börjar vi med kapitel 1, Uttryck och ekvationer Den är bunden egentligen till Matematik M2b men principerna är likadana överallt. Så vi börjar med förenkla uttryck ett uttryck kan man säga om till exempel jag har tre. Det här är ett uttryck. Men det är en konstant uttryck. Och sen om jag sätter in en bokstav där då. Då har vi tre a. Då blir det A är ju variabel. Och tre igen där blev konstant Koefficient heter Okej, okay. så om de sitter bredvid varandra då är det den konstanten heter konstant koefficient, den bokstaven heter variabel. Okay. Eh, vad mer? Om du har bara tre a, det är bara en term, heter den, en term kanske två ord det där. Då heter den heter monom. Om jag har 3a plus 6 det är två termer. Det heter en binom. Vi kan kalla också den som polynom. Så, så polynom är om det är två eller fler eh, termer, då kallar vi för polynom. Och polynom kan vi förenkla och inom uttryck kan vi förenkla. Ska vi titta exempel på den. Här, då har vi 8 minus 5x plus 1 minus 2x. De som är lika kan vi eh, addera eller subtrahera. Till exempel vi har 5x negativ 5x subtrahera med 2x. Kom ihåg att tecken följer med. Och sen vi har 8 och 1 positiv 8 och positiv 1 så kan vi få den här som negativ 7x därmed 9. Vill du skriva så att negativ kommer inte först så går det också att minus är negativ 9 minus 7x. Det går bra också att skriva på det sättet. Mm. Eh, det nästa är ju 4 i Inte 48, 4 i och sen om det är plus före parentesen så det händer inte så mycket. Så bara ta bort parentesen. Som du har gjort i matte 1b. Och sen förkortar du. Så 4 i minus i, 3 i så blir det i. adderar med 8. 4 i minus 3 i är ju i bara plus 8. Ska vi titta på det nästa? Här är ju negativt före. Om det är negativt före, vad gör det du i matematik B? Vad du gjorde är att du ändrade tecken på dem. Eller man kan, kan säga multiplicera negativt till båda led. Är båda, termen. Inte båda, led båda termen. Varför min, mina ord kommer inte riktigt idag. Förlåt mig. Så vi har negativ 5 Subtrahera med 2x. Ser du att de ändrar tecken, Den som finns i parentesen och samtidigt tar vi bort parentesen. Så har vi 4 subtrahera med 2x. Ska vi titta igen, då har vi 6x och det här negativt ska vi multiplicera in till båda. Så har vi negativ 3 addera med x. Så har vi 7x subtrahera med 3. Alltså negativ och negativ är ju positivt. Nästa. Då har vi här. Så har vi två i. Den här är negativ igen. Vi, här, vi multiplicerar in. Så har vi negativ åtta i. Subterrerar med fem. Adderar med fem. Så den här är noll. Så har vi bara negativ 6 i. Som är, som är kvar. Så kan man förenkla. Och den här uh, uppgiften här nu då. Du har A som representerar av uttrycket 200 plus 250x och B, då har vi 180 plus 200x. Vi skulle addera A och B. Det betyder att vi sätter in värde på A och värde på B. Så Vi har 200 adderar med 250x om de hör ihop så sätter vi i en parentes. Addera med 180 Addera med 200 X När du ser att det är positiv eller plus före parentesen. Då gör vi inte så mycket, bara ta bort parentesen. Addera med 180 Addera med 200 X Så har vi 380 Addera med 450 X. Då har vi adderat A och B. Nu ska vi subtrahera. Så kom ihåg att jag har börjat med parentesen där därför de hör ihop. Så har vi 200 Addera med 250 Subtrahera med 180 Addera med 200 X det är jätteviktigt att du sätter in dem i parentes om du har två eller mer termer som hör ihop. Om de hör inte ihop så behöver du inte men om de hör ihop då måste du sätta in dem i parentes. Så har vi 200, är där har X där, 250 X. Och sen har vi negativ där som är utanför parentesen. Så har vi Negativ 180, vi multiplicerar in. Subtra här med x. Då har vi 20 Subtraherar med, adderar med 50 x. Jättestor skillnad. Om ni skulle inte gjort den så det är det bara 180 som är negativ. Om ni har inte satt på parentesen. Okej, okay? så är det att uh, det är bara repetition från att är i den här kapitel egentligen. Så jag tror du känner dig redo direkt så kan du gå till sidan 7-9. Uppgifterna 101 och 1014. Vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra.